Hej! Välkommen till min kanal. Idag tänkte jag prata om Game of Thrones-böckerna. Alltså George R.R. Martins fantasy-epos, sagan om is och eld. Men hur ska jag kunna prata om dem? Jag har ju faktiskt inte alla böckerna. Jag har ju bara den första på engelska. Sen har jag en barnbok som heter Isdraken som inte alls handlar om Game of Thrones. Och så har jag den här metaboken som liksom handlar om världen runt omkring Game of Thrones. Vet ni vad? Jag skulle vilja prata om tv-serien Game of Thrones. Det började med att jag började titta på Game of Thrones för ungefär 7 år sedan. Allt det här omotiverade nakna som var med, det kunde jag inte riktigt släppa. Jag förstår ju att det är ett sätt att sälja in serien till, inte vet jag, folk som gillar naket. Jag vet inte. Men jag var inte sugen på det och jag visste ju faktiskt inte hur det skulle bli sen. Så då tänkte jag att nej, men här serien vill inte jag se. Så jag gick ut på Facebook, skrev jättearga kommentarer om att vad det här för skit och det här kan vi inte se. Det är bara en massa omotiverade nakenscener och det här tänker inte jag se i det skräp. Och så la jag ner Game of Thrones i ungefär 5 år. Men så plötsligt så fick jag ett sug efter fantasy. Nej men okej, nu ska jag ge Game of Thrones en chans till. Blev helt blown away. Det kan ju vara lite invecklat det här. Liksom. Vem är det här? Vad gör den här? Och varför gör han så? Vem är det? Och vem är den släkt med? Och vem är det här? Och ja, massa sånt där. Och det första jag gjorde när jag hade sett färdigt av säsong 1 var att googla Who is Jon Snow's mother? För det pratas lite för mycket om hans mamma och hans parentage. Heter det så? Vi fick aldrig reda på vem mamman var. Ned var väldigt tystlåten om det här. Men det sista han sa när de skildes åt när Jon Snow skulle till muren var: nästa gång vi ses ska jag berätta om din mamma. Och vad händer? Han dör. Så det första jag gjorde var att googla det här, vem är Jon Snows mamma? Och jag ramlade över den här spektakulära, superkittlande fan-teorin. L + R = J. När jag hade läst den här teorin så blev ju allting så himla mycket bättre. Stämmer det här? Är det så här? För är det så här så är det ju så supercoolt. Och sen när vi hade sett ända fram till säsong 5 så var ju ingenting av det här var ju egentligen presenterat som fanns i den här teorin. Och sen har vi ju sett säsong 6 och för er som har sett säsong 6 så vet ni vad som händer och ni vet ju att det är ju vem Jon Snows mamma var. Men det är ju uppenbart att det är en väldigt speciell person. Vem är pappan? Jag tror att jag vet och enligt min teori som jag har snickrat upp själv. I wish. Nej men enligt den här teorin så är det ju en väldigt speciell person. Och gud, man vill bara veta hur kommer det här, vad händer? Hur kommer det här eskalera sig? Så att om typ bara 2 veckor så kommer allting dra igång igen och jag är så peppad. Jag håller på att se om säsong 6 igen. Jag skulle vilja lista mina favoritscener. The Red Wedding av en anledning. Förutom obvious anledning. Det är ju där liksom nästan allting sparkas igång kan man nästan säga. En annan favoritscen är såklart Hodor-scenen. När vi får veta varför han heter Hodor. Det var så tragiskt. Det var så... Hur har han vetat det här hela tiden? Så jobbig scen och samtidigt så himla bra. Det var hans uppgift i livet. Ja. En annan scen som jag tycker om väldigt mycket är såklart Jon Snow's Battle of the Bastards. När man tror att Jon Snow ska dö typ 100 gånger i en scen. Och även första scenen, sista säsongen, sista avsnittet. Det börjar med en pianoslinga. Den är typ 10 minuter lång. Cersei spränger hela citadellet i luften och Tommen hoppar ut genom fönstret. Gud. Så ödesmättat och musiken. Jag älskar Game of Thrones. Och böckerna då? Har jag läst dem? Ja. Utav böckerna så har jag läst den här. Jag har läst den första. Jag har läst den andra. Jag har läst halva andra. Jag orkar inte läsa den. Det är så mycket text. Den är så detaljerad. Nej, jag orkar inte. Och så har jag blivit ett bortskämd nu också med en extremt bra serie. Och för en gångs skull så tycker jag nog att serien överträffar böckerna. Eller kanske inte. Vad tycker ni? Har ni läst böckerna? Ska man läsa dem istället? Men sen har jag den här boken som är skriven utav George R.R. Martin tillsammans med Elio M. Garcia Jr. och Linda Antonsson. De bor typ här borta. De bor liksom ungefär 3-4 kilometer härifrån. Och den här handlar ju då om liksom världen runt omkring. Den här världen runt omkring Västerås, den är ju så späckad med stoff till spin-offs. Så att om man inte gör man borde ju kunna göra en serie om Targaryen och Valyria och
när hela Valyria brann och Roberts Rebellion och allting som vi som får se lite grann av i serien nu. Man skulle kunna göra jättemycket av det. Så det här kan jag rekommendera ifall man gillar så här snaskiga nöddetaljer. Supernördigt för den som gillar sånt. En annan grej som jag gillar jättemycket, det är jag tror det är i det första säsongen, sista scenen, eller andra säsongen, sista scenen. Det är någon säsong som sista låten är just Lannisters Reigns of Castamere fast den är gjord av The National som är ett av mina favoritband. Bäst! Och med det sagt så avslutar vi den här videon. Hoppas att ni har stått ut och hoppas att ni gillar. Ni kan väl skriva i kommentarerna här nere vad ni tycker om serien. Kollar ni på den? Böckerna, ska man läsa dem? Bara skriv. Hoppas att ni har det bra tills nästa gång vi ses. Ha det bra så länge. Hej då!